Jag vill hälsa alla välkomna som har kommit till detta möte som vi har, digitala webbinariet om korttidsarbete som vi har tillsammans med Tillväxtverket. Jag heter Eva Glyckman och jag är förhandlingschef på TMF och Grafiska Företagen. Och jag heter Örjan Lennard och jag är förhandlingschef på Gröna Arbetsgivare. Och med oss från Tillväxtverket så har vi Laura Brandell-Tam som snart kommer få börja sin presentation. Men innan dess har jag lite kort information som jag vill delge er. Och det är så att under det här seminariet så kan ni ställa frågor i chatten som jag och Örjan kommer ta hand om. Som vi sedan kommer ställa till Laura efter hennes presentation är klar. Vi har också fått in en del frågor innan seminariet som vi kommer kunna ställa till Laura. Och om inte alla frågor hinner besvaras idag eller om inte Laura kanske har svar på alla frågor, då kommer vi att återkomma med om det är helt enkelt svaren. Webbinariet spelas in så det kommer läggas ut på våra hemsidor så man kan titta på det igen och igen om det var något som var oklart. Presentationen som Laura håller i, de bilderna som kommer att visas kommer också läggas ut på hemsidorna så ni får ta del av det då. Och seminariet håller på som längst till klockan 10 idag. Ja, det var det jag tänkte informera om och därmed så tänker jag lämna över ordet till dig, Laura. Tack så mycket, Eva, och tack så mycket att jag fick komma hit idag och berätta om stödet för korttidsarbete. Jag ska pröva mig på här att dela en presentation. Ser ni den väl? Ja, jag ser att Eva nickar. Vad bra. Dagens agenda är två olika delar. Dels vill jag säga några korta ord om läget i korttidsstödet 2020 och sen lägga större delen av tiden på korttidsstödet 2021 och vad man ska tänka på vid ansökan. Jag heter Laura Brandell-Tam och jag är chef för samordningssekretariatet inom korttidsstödet på Tillväxtverket och också biträdande avdelningschef. Jag är jätteglad att jag får komma hit idag. Jag har haft liknande dragningar för Svensk Handel och Svensk Näringsliv de senaste dagarna. Och vi är väldigt glada att vi får vara här och träffa er från Grafiska, Gröna och TMF. Några ord om korttidsstödet 2020. Vi ser ju att läget fortfarande är akut i många branscher. Den andra och tredje vågen av pandemin har slagit hårt. Kanske inte mot tillverkningsindustrin, men mot andra branscher som har mycket kontakt. Hotell och restaurang bland annat. Om vi blickar tillbaka så har en femtedel av de anställda i näringslivet varit permitterade någon gång under 2020. Så det är en enorm summa. Och vi har betalat ut ungefär 32 miljarder kronor i stöd. Och det här är det enskilt största stödet i regeringens coronasatsningar. Handläggningstiderna har under förra året legat på i genomsnitt 11 dagar för ansökan. När man fick då en utbetalning om 4 månaders förskott. Och vid avstämningarna så har den genomsnittliga handläggningen legat på 2 månader. Och det här handlar ju dels då om att avstämningen är mer komplex och komplicerad. Där vi behöver titta på individnivå för varje permitterad person då som finns i stödet. Jag tror att vi har haft då 580 000 personer inne. Att siffrorna stämmer helt enkelt. Att det man har sökt för stämmer med vad man har rätt till. Men vi är inte nöjda med att det här handläggningstiden har legat så här långt. Och den har ju varit längre för företag som har haft, där vi har behövt göra större utredningar. Så vår absoluta prioritet nu det är att korta de här handläggningstiderna. Det gör vi dels genom att öka bemanningen. Vi har tagit in nästan 300 nya handläggare som kommer här under våren. För att möta det behov och den efterfrågan som vi ser nu när ansökningstjänsten öppnar upp. Vi fortsätter att jobba med att effektivisera vår handläggningsprocess för att den ska fungera ännu snabbare och smidigare och mer effektivt. Och så tror vi att det är viktigt med tydlig information och vägledning. Vi ser att när en ansökning är korrekt ifylld och inte fastnar i några kontroller, då kan vi betala ut pengar snabbt.
Men det är när man har gjort något misstag eller något fel i ansökan, det är då vi behöver gå in och utreda och då tar det längre tid. Så att få komma här hit idag är jättepositivt tycker jag. Och sen förstås så jobbar vi nu jättefokuserat för att så snabbt som möjligt bara öppna ansökningstjänsten för stödet 2021. Skälet till det att det har dröjt handlar om att regelverket har förändrats i stödet för 2021 och vi som myndighet förväntas göra ytterligare kontroller. Och det här har gjort att vi har behövt bygga om våra IT-system som har tagit då ett antal veckor utöver den tid som vi hade tills lagen trädde i kraft. Men från att vi fick reda på att regelverket skulle förändras och förlängas i november förra året så har ju vi jobbat just med den här IT-utvecklingen. Några korta ord kring vad som har föranlett längre handläggningstider under förra året då, när vi försöker dra lärdomar därifrån. Ja, men vad vi ser är att vi jobbar då med digitala assistenter som vi kallar det, som gör automatiserade kontroller. Och så jobbar vi med våra vanliga handläggare i kött och blod som gör då manuella utredningar. Och vad vi ser är att ungefär 2/3 av våra ärenden, de kan hanteras i princip enbart av våra digitala assistenter som gör sina kontroller. Om allting ser rätt ut i ansökan och man passerar de här digitala kontrollerna, då kan man få pengarna utbetalar ganska snabbt. Men om det är någonting som flaggas i de här digitala kontrollerna som vi gör, någonting som är fel, något som inte stämmer, då behöver en handläggare gå in och utreda det här ärendet mer på djupet. Och det är då som handläggningstiderna också kryper upp. Det som vi har sett då som har varit vanligast som fel och misstag i ansökningarna, det är dels först och främst ska jag säga att anställda saknas när vi kontrollerar jämförelsemånad eller stödmånad. Så man har alltså sökt stöd för fler anställda än de som finns i ens jämförelsemånad. Och det här är ju viktigt att ha koll på sin jämförelsemånad. Så att man söker stöd precis för de som var anställda och hade regelbunden lön i jämförelsemånaden. Vi ser också företag som har gjort en aktieutdelning. Det är ju någonting som inte är tillåtet inom ramen för stödet. Också företag som har skickat in flera ansökningar, kanske för att man har fått vänta. Där behöver vi gå in och jämka ihop de här ansökningarna. Och det är ett ganska stort arbete som då behöver göras för ett enskilt ärende. Det kan ju ta en dag att få ihop de här två ansökningarna så att det stämmer. Så det är också en sak som man ska tänka på, att inte skicka in fler ansökningar. Några skäl till att det tar längre tid och vi behöver utreda mer. På höger sida här så ser ni andelen ärenden som hamnar i de här kontrollerna eller de här manuella utredningarna. Och i genomsnitt ligger det på ungefär 20-23% någonstans, men det skillnad i olika branscher. Som ni ser här till exempel så ligger tillverkning ganska långt ner, handel också, medan transport, hotell och restaurang till exempel ligger högt i utredningssegmenten. Och det här handlar delvis om att lagstiftningen är utformad på ett sådant sätt så den fungerar väldigt bra och är relativt enkel att hantera om man har arbetskraft där man inte har särskilt hög personalomsättning, så att man har samma personer som jobbade i jämförelsemånaden några månader tillbaka i tiden och i de månaderna som man då söker stöd för. Och också att man har relativt regelbundna arbetstider och lönenivåer. Då blir det mycket enklare att fylla i de här avstämningarna. Men det understryker ju bara vikten av att de här branscherna som faktiskt också ofta drabbas värst, hotell, restaurang eller transport, att vi försöker ge så mycket vägledning som vi bara kan för att man som företagare ska kunna fylla i rätt och då få en snabb hantering. Nu går jag vidare till korttidsstödet för 2021 och det är där vi ska lägga fokus idag. Jag ska berätta lite om när ansökan öppnar, vad som gäller, vilket stöd man kan få, vilka villkor du som företag behöver uppfylla för att ha rätt till det här stödet, vad som ser likadant som tidigare och vad som är nytt i stödet. Ansökan öppnar den 29 mars, alltså på måndag. Det går inte att lämna in någon ansökan innan dess, för ansökningstjänsten är alltså inte öppen. Vi räknar med att starta utbetalningarna av stöd direkt efter påsk.
Det är ett antal röda dagar där vi då inte kan göra utbetalningar, det är inte bankdagar och vi behöver jobba med våra digitala assistenter så att de kör igenom ärendena precis där veckan innan påsk. Men från att de här lediga dagarna under påsken är över så ska utbetalningarna börja rulla ut då. Ansökan lämnas via min ansökan, precis som förra året, som finns då på vår hemsida. Avtalsmallar finns på vår webb, både för grundavtalet för korttidsarbete men också för kompetensinsatser. Och det finns också en mall för revisorsyttrande för de företag som har en lönesumma över 400 000 kronor som också behöver lämna in det. Men jag kommer komma tillbaka till det. Jag ska säga att avtalsmallarna hoppas vi får upp idag. Skälet till att de inte är uppe ännu är att vi har behövt ersätta dem. Vi fick ny information förra veckan om vilka permitteringsnivåer som kommer vara möjliga. Riksdagen har förhandlat och vi får höjda permitteringsnivåer också under maj och juni. Jag kommer återkomma till det också. Men kika på hemsidan, avtalsmallarna ska finnas där. Villkoren för att få del av stödet är de samma som under 2021. Det enda som är viktigt här är att för att ta del av det nya stödet så behöver du göra en helt ny ansökan. Så även om du har varit inne i systemet och gjort en ansökan och avstämningar för stödet 2020 så är det ingen förlängning som görs där utan du skickar in en helt ny ansökan. Du kan söka stöd för totalt 7 månader från 1 december 2020 till 30 juni 2021. Vi kommer efter att du har skickat in din ansökan kunna göra en utbetalning på upp till 6 månaders stöd och då får man alltså 4 månader retroaktivt december till mars och 2 månader som ligger då april och maj. Och vi har verkligen försökt göra den här siffran så stor som möjligt, betala ut så mycket pengar som möjligt här när ansökningsstödet öppnar utifrån den lagstiftning som vi har. Om man vill söka mer stöd så kan man göra det i avstämningen. Om man då har maximerat sina 6 månader här vid första tillfället så kan man söka stöd för juni då vid avstämningen. Men du kan också söka stöd för flera månader om du inte gjorde det vid din första ansökan. Man kan söka stöd retroaktivt 4 månader bakåt från ansökningsdatum. Så april är sista månad för att söka om stöd för december. Det kan vara bra att ha med sig. Hur mycket stöd kan man då få? Vi fick nya besked, glädjande besked ska jag säga, även om det blir nya förutsättningar för er att planera såklart. Så är det ändå glädjande att vi har fått besked förra veckan om höjda permitteringsnivåer också för maj och juni. Tidigare så var läget så att man kunde få en permitteringsnivå på 80% och 75% betalt av staten fram till och med april. Men riksdagen lämnade besked förra veckan att man avsåg att förlänga det till maj och juni. Och beslut kommer tas idag i riksdagen. Det här innebär då att staten kommer stå för 75% av kostnaderna under hela perioden december till juni. Och du kan permittera din personal från 20% upp till 80% under den här perioden. Lönetaket ligger kvar på 44 000 kronor per månad. När ni skriver era avtal så kommer man ju skriva då kanske olika permitteringsnivåer för de anställda under olika perioder. Varje sån här permitteringsnivå kallar vi för en avtalsperiod. Och en sak som är ny i stödet här 2021 det är att varje sån här avtalsperiod måste man hålla sig till den permitteringsnivå som man också har avtalat om i avtalet. Tidigare har vi sagt att man kan fördela om timmar mellan avtalsperioder. Men om man då har en avtalsperiod där man har avtalat om 40% och en annan avtalsperiod som ligger därefter där man har avtalat om 60%, då är en nyhet i stödet att då måste man hålla sig till 40% under den första perioden och till 60% under den andra perioden. Man kan inte jämna ut mellan de här två perioderna. Och vad en avtalsperiod är, det är helt enkelt bara en period där man har lagt en och samma permitteringsnivå i sitt avtal. Det är en avtalsperiod. Jag kommer upprepa det en gång till, för det är lite ny information.
Vilka villkor måste uppfyllas för att få stöd? Och som sagt, det är i princip samma villkor som under förra året. Företaget måste ha drabbats av tillfälliga och allvarliga ekonomiska svårigheter som orsakats av omständigheter utanför företagets kontroll. Och i det här fallet så handlar det då generellt sett om covid. Man ska ha gjort insatser för att minska sina arbetskraftskostnader. Man ska ha ingått avtal med de anställda, självklart. Och en viktig sak här, man har bara rätt till stöd för de medarbetare som varit anställda i jämförelsemånaden och har en regelbundet utgående lön under stödperioden. Det är viktigt och bra att ha med sig att det är just de som var anställda under jämförelsemånaden som är aktuella för stöd. Företaget får inte vara på obestånd under rekonstruktion eller skyldigt att upprätta en kontrollbalansräkning. Man får inte ha skatte- eller avgiftsskulder hos Kronofogden. Inte heller skulder för återkrav för korttidsstöd som har gått till Kronofogden, ska jag säga. Man ska inte heller ha näringsförbud. Och som jag tror att jag kanske inte nämnde exakt det, men som sagt, man gör en ny ansökan nu när man söker om stödet 2021, och du kan söka om stöd för 2021 även om ärendet för 2020 inte är avslutat. Det är mycket information, så jag hoppas ni hänger med. Man kan testa sin rätt till stöd på webben. Så de här sakerna som jag nu listade här, det finns ju självklart på vår hemsida, och det finns ett webbtest där man kan testa om man har rätt till stöd. Och det är ju tips att göra det då innan man går in och skickar in sin ansökan, så att man inte lägger många långa timmar på att få ihop den här ansökan om något av de grundläggande villkoren inte uppfylls för stödet. Nu ska jag berätta lite kort om vad som är nytt med stödet för 2021, vad som helt enkelt skiljer sig från förra året. Först några ord om karensen, jämförelsemånad och avtalsperioder. Alla företag som uppfyller grundvillkoret kan söka, och alla de som sökte stöd och fick stöd under förra året kan också söka. Den karenstid som många pratade om förra året, som löpte på 24 månader, att när man hade varit inne i stödet under 9 månader så behöver man vara i en karens i 24 månader innan man söker stöd igen. Den är borttagen. Så att alla de företag som sökte stöd förra året kan söka stöd nu igen. Jämförelsemånaden definieras på ett lite nytt sätt, lite annorlunda än under förra året. Och det här är ju jätteviktigt då för att veta vilka arbetstagare som är aktuella för stöd. Om du fått stöd under 2020, då gäller samma jämförelsemånad som under 2020. Så det är samma medarbetare som du har rätt till stöd för. Om du inte fått stöd under 2020 så blir din jämförelsemånad september 2020. Och det är viktigt här också att det är verkligen på individnivå som vi tittar på vilka arbetstagare som är aktuella för stöd. Så även om det skulle vara så att säg, du hade 10 anställda jämförelsemånaden, din gamla jämförelsemånad från 2020, och så var det 2 som slutade och så fick du in 2 nyanställda, då har du inte rätt till stöd för de här 2 nyanställda. Det är inte så att de kan ersätta någon annan, utan vi tittar på personnummer, och det är så lagstiftningen ser ut, så vi har tyvärr ingen möjlighet att göra på något annat sätt, och stämmer av alltså att de personerna som är i jämförelsemånaden där du har betalat lön och arbetsgivare för, att de stämmer överens med de som du också söker stöd för. Och som jag nämnde tidigare, varje avtalsperiod får bara innehålla en nivå på korttidsarbete per anställd, och du får inte flytta tid mellan avtalsperioder. Och vad är en avtalsperiod egentligen då? Ja, men det är helt enkelt att när man sluter ett avtal och man där definierar en permitteringsnivå under en period, en och samma permitteringsnivå, då blir det en avtalsperiod. Om man sedan ändrar sig till en annan permitteringsnivå, säg du går från 40 först till 60 sen, då blir det en annan avtalsperiod. Och du får inte flytta timmar mellan de här. Du kan till exempel bestämma dig för att bara ha en avtalsperiod från 1 december till sista juni, säg på 60%. Då kan du fördela om tid inom den avtalsperioden. Men du får bara fördela om tid inom en avtalsperiod, inte mellan olika avtalade permitteringsnivåer. Avtal om korttidsarbete ska bifogas ansökan, och det är kopior då som gäller. Och du behöver bara göra en avstämning, och det är slutavstämningen då som sker i juli månad.
Nu ska jag berätta lite om ekonomiska svårigheter och vad som är nytt vad gäller den delen av stödet under 2021. Först och främst så kommer det finnas fler frågor i ansökan om dina tillfälliga och allvarliga ekonomiska svårigheter. Jag kommer gå igenom dem alldeles strax. Sen är det så att om du har en lönesumma som är 400 000 kronor eller mer i jämförelsemånaden när du räknar in alla dina anställda, så ska du bifoga ett revisorsyttrande till din ansökan. Och då ska det såklart vara en auktoriserad eller godkänd revisor som då ska yttra sig över de här ekonomiska svårigheterna som du har och orsaken till dem. Du har möjlighet att söka ersättning för de här kostnaderna för yttrandet på upp till 10 000 kronor. Slutligen vad gäller ekonomiska svårigheter, en förändring då som gäller i år som gör att det ser lite annorlunda ut än förra året. Det är regelverket kring värdeöverföringar. Under förra året så hade vi regler som gällde både vinstutdelningar och koncernbidrag, och det ser lite annorlunda ut i år. Företaget, och om företaget ingår i en koncern och det finns ett moderbolag där, så får vare sig företag eller moderbolag göra värdeöverföringar 2 månader före stödperioden, under stödperioden och 6 månader efter den sista stödmånaden. Det här innebär alltså att du som företag kan inte göra en utdelning och inte heller ditt moderbolag om du delar med en koncern. Däremot så kan du lämna koncernbidrag. Det var inte möjligt i stödet förra året. Men man har liksom flyttat sig från företagsnivå till koncernnivå när man tittar på värdeöverföringarna. Det gör att vi kan godta koncernbidrag men inte värdeöverföringar från företag eller moderbolag. Frågorna då om ekonomiska svårigheter. Du ska lämna svar på följande frågor. Den första frågan är om företaget har drabbats av tillfälliga och allvarliga ekonomiska svårigheter och vilka de då i så fall är. Det kommer vara en rullist då där man får välja vilken typ av svårigheter som man har. Det kan vara då minskad nettoomsättning, minskad orderingång, minskat resultat och så vidare. Nästa fråga som man behöver svara på är huruvida man bedömer att de här svårigheterna är övergående eller inte. Man ska svara på frågan om företaget har betydande behov av stöd för korttidsarbete. Om de ekonomiska svårigheterna orsakats av någon händelse utom företagets kontroll, det vill säga till exempel covid i det här fallet. Om företaget vidtagit åtgärder för att minska kostnaderna för arbetskraft inför korttidsarbete. Och det är ju då ett krav att man har gjort det. Och om företaget, eller om företaget ingår i en koncern, företagets moderbolag också, har verkställt eller beslutat om en värdeöverföring då under den här tidsperioden som jag nämnde tidigare. Så de här frågorna finns i ansökningsformuläret och man förväntas att svara på dem. Sen behöver ni ha uppgifter tillgängliga hos er för att kunna styrka det som ni svarar på de här frågorna. Det behöver inte bifogas vid ansökningstillfället, men ni ska ha underlag för att styrka det här om vi skickar efter en fråga om komplettering med de här ekonomiska underlagen. Och vad är det då för ekonomiska underlag som behövs? Vad innebär det här med ekonomiska svårigheter? Det här är ju lite knepigt. Och det är en betydligt bredare definition kan man säga än till exempel i omställningsstödet där man bara tittar på en omsättningsminskning. Men man ska som sagt i ansökan intyga att man har de här ekonomiska svårigheterna. Och man kan säga att det är 2 saker som är viktiga här. Det ska företaget kunna visa ett negativt trendbrott. Någon typ av negativt trendbrott i ekonomin för företaget. Plötsligt fall i efterfrågan till exempel. Störningar i leveranser skulle kunna vara någonting annat. Det andra som är viktigt är att företaget ska i övrigt vara livskraftigt och företaget behöver bedöma om det är sannolikt att verksamheten kommer återgå till normal produktion när restriktionerna inte längre tillämpas. Så det är också en viktig del här att företaget ska liksom inte ha jättestora svårigheter innan man går in i stödet som är internt drivna så att säga, utan det ska vara ett livskraftigt företag som söker om stöd. Hur bevisar man det här då?
Ja, men för etablerade företag så handlar det ju liksom dels om att använda sig, alltså det handlar om att använda sig av den ekonomiska data man har. Och dels kunna visa på det här negativa trendbrottet, och då handlar det ju kanske först och främst om att kunna visa en minskad nettoomsättning eller visa en minskad orderingång. Det är väl de två vanligaste. Det kan också handla om försämrad likviditet eller minskat rörelseresultat på något sätt. Nystartade företag så måste man i högre utsträckning basera sin bedömning på antaganden. Nystartade företag har rätt till stöd om de var arbetsgivarregistrerade senast sista augusti 2020. Så det handlar om ganska typiska ekonomisk data, och det här trendbrottet är ju väldigt viktigt att man kan visa på det, att det har hänt någonting och det ska vara kopplat då till covid-19, den här minskade nettoomsättningen eller vad det kan vara. Jag går vidare till den tredje delen och sista bilden kring vad som är nytt med stödet för 2021. Och det finns några nyheter som rör villkoren för de anställda som är permitterade. För det första så kan man ändå få ersättning för kompetensinsatser som genomförs av arbetstagarna under den arbetsbefriade tiden. Och man kan få ersättning för 60% av kostnaderna med ett maximalt stödbelopp då från oss på 10 000 kronor per arbetstagare. Och det här stödet gäller från 1 januari, inte från 1 december utan från 1 januari. Man söker det här antingen i sin ansökan när man kommer in i den eller vid den här avstämningen då i slutet av stödet. Och det ska regleras i kollektivavtal eller annat skriftligt avtal. En annan viktig sak att veta är att man kan göra kollektivavtalade löneökningar eller löneökningar i nivå med kollektivavtal i den bransch där företaget verkar. Det här är ju viktigt att veta eftersom en grundkrav för stödet är att man ska minska sina arbetskraftskostnader. Men det här bedöms vara någonting som ligger utanför företagets möjlighet att undvika, så att säga. Särskilt då vad gäller kollektivavtalade löneökningar. Så därför godtas de. Stödbeloppet däremot kommer beräknas på ordinarie lön innan löneökning. Och det handlar helt enkelt om hur lagstiftningen ser ut. Att det är det stödbeloppet som man kan få. Man får betala för löneökningen själv. Nyhet kring efterskottslön. Arbetstagare som har lön månaden efter jämförelsemånaden men som saknar lön månaden före eller i jämförelsemånaden, som är nyanställd och då har efterskottslön, kan vara stödberättigad i 2021-stödet. Och det är en nyhet. Och det faller ut av lagstiftningen helt enkelt. Lärlingar och praktikanter kan också vara förenligt med stödet. Och det här är i det fall en lärling anses verksamhetskritisk. Då kan man bevilja stöd samtidigt som lärlingen är fortsatt anställd. Och lärlingen kan också delta i korttidsarbetet. Men det är just den här fokus på att personen är verksamhetskritisk som gör att det då är möjligt. Mer information finns på vår hemsida. Jag förstår att det här är otroligt mycket att ta till sig. Och ni kommer få den här presentationen till er också. Jag vill särskilt slå ett slag för dels vårt webbtest och dels det kundforum vi har. Det finns ett kundforum med frågor och svar. Och där kan man dels söka på alla olika typer av nyckelord och få upp frågor och svar som redan har ställts. Och så kan man också skicka in sin egen fråga till oss och så svarar vi på den. Ska vi allmänt hålla frågor såklart. Vi kommer också lägga upp filmer för hur man gör sin ansökan. Hur man liksom klickar sig vidare i ansökningsformuläret. Och det kommer komma upp här inom de närmaste dagarna innan stödet öppnar. Mina sista medskick då att tänka på vid ansökningstillfället. Och det här handlar ju om att en rätt ifylld ansökan minskar handläggningstiden. Då behöver vi inte göra någon utredning eller titta djupare på ärendet. Om allting stämmer, då är det våra digitala assistenter som gör kontrollerna och vi kommer vidare snabbt till ett beslut och en utbetalning. Och för det första, jag har ju pratat om det några gånger, men ansök bara om stöd för medarbetare som var anställda i din jämförelsemånad och som du betalat regelbunden lön till. Arbetsgivaravgifter ska vara inbetalade i jämförelse- och stödmånader, eller du ska kunna styrka en giltig frånvaro i jämförelsemånaden. Och det finns då ett antal giltiga frånvaro, sjukfrånvaro, semester, tjänstledighet
och så vidare. Viktigt också att rapportera in rätt lön, och det finns informationsrutor i ansökan kring vad rätt lön är. För det är också någonting som vi ser fastnar i våra kontroller. Jag skulle säga att det här är det enskilt viktigaste att få rätt på. För vi har den största andelen av dem som vi behöver göra utredningar på. Det är just att det är någonting som inte stämmer mellan de personerna man har sökt stöd för och de personer som man i jämförelsemånaden hade anställda och betalade ut lön till. Jag ska också slå ett slag därför att det finns en Excel-lista som man kan skicka in som en komplettering till sin ansökan, där man kan också styrka om man har haft giltig frånvaro för medarbetare i jämförelsemånaden. Och vi får den informationen direkt, så kan vi direkt hantera ärendet och komma vidare till en utbetalning. Då slipper vi be er om en komplettering. Det finns också på hemsidan just för att fylla i och kunna styrka då den här giltiga frånvaron. Nummer två, säkerställa att de grundläggande villkoren uppfylls för stödet via webbtestet. Det här är ju inga konstigheter, men det handlar ju väldigt mycket om att undvika arbete för er om man inte uppfyller de här grundläggande kraven. Fyll i rätt från början, det är också ett tips. Skicka inte fler ansökningar och undvik kompletteringar om det går. Och jag förstår att det här är svårt, så det kanske inte går, och då hanterar vi ju självklart det och vi bemannar upp för att absolut klara det också. Men om det går så är det bra om man kan få in allting vid ansökningstillfället. Då behöver vi inte skicka fråga om kompletteringar och liksom allt som följer av det. Bifoga avtalen, bifoga eventuellt revisorsyttrande. Det är ju krav på det. Och ta hjälp av informationsrutorna i ansökan så att man fyller i rätt helt enkelt från början. Sen finns det några ganska enkla saker. Säkerställ grundläggande information. Rätt bankgiro och plusgironummer, att de är kopplade till organisationsnumret och att vi då kan kontrollera det mot BGC eller plusgirot. Det här är en sak som vi också ser ganska ofta, att det blir fel, att man slår runt på några siffror. Säkerställ också rätt mejladress. Det är en annan sak som vi har sett under året, och det är svårt för oss om vi inte har en kontaktpunkt in helt enkelt för att hantera ärendet. Och sen sist men inte minst, lämna in avstämningen i tid och säkerställa att signeringen med bank-ID går igenom. Det här är tyvärr så i lagstiftningen att om man inte lämnar in avstämningen i tid så finns en risk att man blir återbetalningsskyldig. Och det är egentligen väldigt få tillfällen där vi kan acceptera att avstämningen kommer in sent. Det ska handla om allvarlig sjukdom, dödsfall eller att vi har gjort någonting fel på vår sida, alltså att våra IT-system ligger nere eller så. Och om någonting av det här händer så försöker vi alltid följa upp på det såklart och förstå och justera. Men tyvärr är lagstiftningen så pass hård så att det är bara de här möjligheterna som finns då. Och det ser ju annorlunda ut mot till exempel Skatteverket som kanske har en förseningsavgift. Så ser det inte ut hos oss, utan man blir återbetalningsskyldig. Jag ska säga också att det här är en sak som vi tar upp med uppdragsgivaren hos oss för att se om det är någonting som går att ändra på när vi också utvärderar stödet över tid. Tack! Det var de bilder jag hade att visa. Jag förstår att det är mycket information att ta till sig, men som sagt, gå in på vår webbsida så kan man få en repetition där. Vad bra, Laura. Tack så jättemycket. Det har kommit lite frågor här i chatten och så jag tänkte vi ska börja. Men jag vill bara en sak. Du pratade om avtalsmallar på er hemsida. Och nu vill jag bara tydliggöra, för att vi har ju alla kollektivavtal. Vilket betyder att de avtalsmallarna avser väl om man bara inte har kollektivavtal, eller hur? Det betyder att de inte är aktuella för våra företag. Jättebra poäng, Eva. Jag kände det i bakhuvudet att det här var kanske inte det viktigaste för er. Jag är ledsen på det. Ja, nej, men bara så att inte något företag går in och hittar de avtalsmallarna och träffar avtal med personalen direkt på det sättet. För så fungerar det ju inte hos oss. Utan hos oss har vi centrala kollektivavtal som i sin tur betyder att man måste träffa lokala kollektivavtal på företaget med motparterna om korttidsarbete. Bara ett tydliggörande där. Jag tänkte så här, det är ju så att du kan ju inte riktigt svara på ett individärende om man säger så, ett specifikt ärende, och det har kommit ett som kanske
mer avser egentligen ett individuellt ärende om att man inte har fått något beslut än. Men jag tänkte så här, är det så att varje ärende och varje företag har en egen handläggare så att man vet att man kan vända sig till någon specifik person och få hjälp och få svar på sina frågor om varför till exempel ett ärende dröjer? Vi har tyvärr inte en sån modell. Jag vet att Skatteverket har det, och i en liksom långsiktig och stabil verksamhet, handläggningsverksamhet, så är ju det självklart önskvärt att man har det. Men där vi är just nu, vi fick in 90 000 ansökningar förra året och vi fick 50 000 av de här inom loppet av 2 veckor. Med de personella resurser som vi har, trots att vi då har bemannat upp under årets gång, så har vi inte kunnat tillämpa en sån modell. Utan det som man kan göra är att ringa vår kundsupport som kan titta på ärendet, ge information om vad liksom ärendet ligger och huruvida det ser ut som att det är någonting galet i ärendet. Kundsupporten kommer inte kunna ge en tid för när man får beslut heller tyvärr, utan den typen av prognos finns inte. Och det handlar om att vi har köer som vi behöver ta oss igenom, och vi behöver ju titta på det enskilda ärendet då, och handläggaren behöver göra en bedömning om hur lång tid det kommer ta för handläggaren. Och den möjligheten har vi inte när vi då lägger all kraft på att handlägga så snabbt som det bara går. Men vi är medvetna om den här frågan och vi vill ju gå i en riktning där den här kontakten blir starkare. Men här och nu så är prioriteringen att få ut pengarna så snabbt som möjligt och kunna ge en liksom översiktlig information från kundsupporten. Bra. En annan fråga som har kommit är att om man har avtalat om korttidsarbete, i det här fallet så är det januari till april med 40%. Men man inser ganska snart att man har mer att göra och därför väljer man att gå ner till 20% korttidsarbete. Mm. Är det då ett problem om man söker då mindre bidrag än vad man har avtalat om från början? Nej, man ska ju helst då uppdatera sina avtal. Man kan ju ersätta sina avtal så att de stämmer överens helt enkelt. Men den möjligheten finns alltid, att om du har ett befintligt avtal så kan du retroaktivt skriva om det så att det stämmer överens. Men avtalet i sig måste vara rätt med den nivån som man har arbetat. Ja. Ja. Mm. Då har vi fått en annan intressant fråga här. Vad får man göra en fusion eller en bolagsombildning? Då till exempel att fusionera ett moderbolag med ett dotterbolag. Ja, den typen av lite mer komplex juridisk bedömning gör ju vi i det individuella fallet så att säga. Så jag kan inte ge den informationen här och nu. Men jag skulle rekommendera att antingen gå in på vårt kundforum och ställa frågan där. Då har vi kontaktuppgifter till dig och kan återkomma med ett svar. Eller att då gå via kundsupporten för att se om vi kan återkomma till dig via den vägen. Men kundforum är min första rekommendation. Okej, då har vi en annan fråga till här då. Om vi inte gjort löneavdrag för de månader vi tänker söka stöd för retroaktivt, kan vi då dra hela löneavdraget i april? Och där är ju då en fråga från Tillväxtverket och en annat svar utifrån de kollektivavtal som vi har träffat med då aktuella fackförbund. Men hur Tillväxtverkets perspektiv? Ja, i första hand så är det ju liksom kollektivavtalen som är ledande för hur det ska hanteras. Och vi brukar inte lägga oss i kollektivavtalen. Det är så att säga inte någonting som vi går in i. Utan det är på kollektivavtalsnivå som man bedömer hur man kan göra den här typen av lösningar. Vi har ju också en dialog mer på kollektiv, liksom på branschnivå för att också kunna lösa ut den här typen av frågor. Och kunna ge bedömningar då. Men det, i första hand är det en fråga för arbetsmarknadens parter att komma överens om. Och då hamnade bollen i knät på mig och Eva. Och då säger ju våra kollektivavtal då att löneavdragen ska fördelas jämnt. Mm. Bra. En fråga som kanske också får vara överlämningsjuristerna, men vi testar. Om man nu har gjort en övergång av verksamhet mellan två bolag i en koncern
som de här har gjort då, så har de tydligen fastnat i kontrollen då personerna ej fanns med då i jämförelsemånaderna. Personerna fanns i det bolag som har tagits över. Och då skriver den här personen att enligt uppdateringar då på hemsidan så ska det vara helt okej. Och vi har skickat in kompletteringar, alltså styrkor, men man har inte fått något utslag. Och nu är det frågan om de söker nu för den nya perioden här under våren. Om den personal då som är anställda men då som saknas i jämförelsemånaden i det bolaget som man har tagit över, kan man då ändå fylla på dem i listan eller kommer de inte omfattas då av stödet? Om ni har fått besked tidigare att det här ser rimligt ut även om ni inte har ett avgörande, och jag ser det nu i kundforum, så finns det information om hur man påverkas om man till exempel gör en verksamhetsövergång till en ny arbetsgivare. Så där kan man läsa på mer. Så skulle jag råda er till att ta med alla de arbetstagare som ni har, men också komplettera ansökningen med all den här informationen som du ger nu. Så att handläggaren när de har ärendet har den här informationen och den typen av underlag som ni skickade in under stödet 2020 då, för att styrka att det här var okej. Så att handläggaren har allting på bordet och kan fatta ett snabbare beslut. Och då har vi en fråga till här som handlar om bonussystem för de anställda, ett vinstdelningssystem. Mm. Man har tidigare betalat ut första kvartalet året efter. Får vi betala ut medarbetarnas bonus för intjänande året 2019 när vi har korttidsarbete? Ja, kan säga på en liksom övergripande nivå så kan man säga att vi tar ju hänsyn till bonusutbetalningar. Vi gör bedömningen för varje enskild arbetsgivare. Vi ska säga så här att om det beror på vilken typ av bonusutbetalning det är liksom första frågan. Om det här är en bonusutbetalning där arbetsgivaren har en ensidig rätt att besluta om utbetalningen, då är den inte okej. Om det däremot är en bonus där det är en ovillkorlig rätt till den här för arbetstagarna, så det är avtalat och det finns en ovillkorlig rätt, då kan bonusutbetalningen vara godtagbar från vårt perspektiv. Vi har ingen exakt tidsperiod för vad som gäller, men under stödperioden så ska inte den här typen av bonusutbetalningar göras. Och där uppfattar jag som att det kan ju då vara en skillnad om det är en ensidigt beslut från arbetsgivarens sida eller om det nu möjligtvis skulle vara träffat ett bonusutdelningssystem i formen av ett kollektivavtal. Ja, och det finns en ovillkorlig rätt. Det är ju liksom det är ju det då som är viktigt. Då var det en som undrade vad man hittade i det Excel-bladet som du nämnde som man kunde fylla i för att skicka med. Ja, om man går in på korttidsarbete och på vår hemsida då och kommer vidare till korttidsarbete 2021, så finns det en rubrik som heter ansök om korttidsarbete, och när man trycker på den så fälls det ner ett antal ytterligare rubriker, och där finns den som heter frånvaro korttidsarbete, och där listas då alla olika typer av godtagbar frånvaro, och längst ner finns en länk till en Excel-lista. Den heter rapportering av giltig frånvaro Excel. Och då har vi en fråga här då, som är väldigt typisk egentligen ur en företagares vardag det här. Hur fungerar det om man behöver ta in extra personal för att täcka upp tillfällig topp i produktionen, men kan inte nyttja permitterad personal på grund av att man inte har den kompetens som behövs, eller att man bor på en annan ort och det blir fråga att arbetsskyldigheten finns då inte formellt för att byta tjänstgöringsort? Grundregeln är ju att i första hand avbryta korttidspermitteringar och använda den personal man har för att hantera toppar. Om det är någon form av verksamhetskritisk personal som inte finns i sin i den vanliga arbetsstyrkan, då finns det möjlighet att ta in nyanställda. Just i det här fallet, den här frågan om arbetsort, kan jag inte på rak arm säga här
hur det påverkar. Men grundregeln är i alla fall att i första hand använda sin permitterade personal, avbryta permitteringen för dem. I andra hand, om det är verksamhetskritisk personal som man inte har i sin arbetsstyrka, då kan man nyanställa. Mm. En fråga då som har att göra med själva nivån. Om man nu har korttidsarbete om 20% men man lyckas faktiskt inte riktigt nå upp till 20% utan under en vecka så blir det bara 17,5%. Är det då liksom, alltså under en specifik vecka bara, är det helt kört då med stödet från er? Nej, det skulle jag inte säga, utan man kan avbryta korttidsstödet under några enskilda dagar. Och det är väl det som är liksom den bästa lösningen då för dig, att rapportera in i efterhand att ja, men de här tre dagarna så hade vi inget korttidsstöd. Då får man ingen ersättning för det, men man gör ingenting fel heller och blir inte återbetalningsskyldig. Mm. Sen har vi fått in flera frågor, och mer än en fråga på det här med frånvaro under jämförelsemånaden. Du har väl varit inne på det lite grann, Lara, men vad gäller om en anställd är mammaledig, föräldraledig och inte hade lön under jämförelsemånaden, va, men arbetar under permitteringsmånaderna? Mm. Då är det en giltig frånvaro. De giltiga frånvarogrunder som då finns är sjukskrivning, semester, föräldraledighet, vård av barn, vård av nära anhörig, annan typ av sjukdom och tjänstledighet som då kan röra sig om fackliga uppdrag, studier, civil värnplikt, politiska uppdrag eller att man startar eget företag. Den listan finns på vår hemsida. Så om man har, vet med sig att man har anställda som då var borta under jämförelsemånaden men de är på plats igen, man betalar regelbunden lön till dem och de har kommit tillbaka på ungefär samma arbetstid som innan och så, då finns då den här Excel-listan som man kan fylla i förväg och skicka med in i sin ansökan, så att våra handläggare har den informationen från början och inte behöver skicka någon komplettering utan direkt kan gå vidare, se att det här är giltig frånvaro och besluta om en utbetalning. Sen är det någon som skulle vilja kanske en förbättringsåtgärd eventuellt för Tillväxtverket. Mm. Men det står här att man vill ha ett exempel på hur man exakt ska räkna avdraget då på individnivå för en månad. I den beräkningsmall som finns på Tillväxtverket så skriver man då att man delar månadslönen med antalet dagar i månaden för att beräkna värdet av de arbetade dagarna och dagarna med frånvaro. Men hur räknar man då lördagar och söndagar när man är i en bransch som bara jobbar vardagar? Ja, den här beräkningen. Jag skulle, så att jag inte säger någonting tokigt, så skulle jag rekommendera att man slår en signal till vår kundsupport, för det är precis den här typen av frågor som de har förmåga att svara på snabbt och rätt. Så jag säger ingenting här och nu, men det är en befogad fråga såklart. Mm. Då har vi en liten följdfråga här för bonusar och liknande rörliga lönesystem. Va? Kan vi betala ut bonus direkt efter avslutat korttidsarbete? Det vill säga i dagsläget juli om vi har korttidsarbete till sista juni. Ja, det är ju utgångspunkten är att det är under stödperioden som man inte ska göra någon bonusutbetalning. Det är under stödperioden som man har en skyldighet att minska sina lönekostnader. Så om det är efter stödperioden så är det inte en fråga som vi ska lägga oss i. Mm. Då ska jag bara säga, det som vi har sett under året, det är ju att man kanske sen ser att man behöver gå in i stödet igen. Så att man har med sig det, för att det är en typ av situationer som vi ser, att man gör en bedömning av att nu är läget bättre, nu kan vi göra ta de här stegen vad gäller värdeöverföringar eller bonusutbetalningar eller liknande. Sen vill man gå in i stödet igen, och då kan ju situationen vara annorlunda, för då har ju vi ett krav på att man ska ha minskat de arbetskraftskostnader som man kan. Om man då precis har gjort en bonusutbetalning veckan innan man vill gå in i stödet igen, ja, då kan ju det vara någonting som vi tittar på. För utgångspunkten är just att man ska ha
använt sig av tillgängliga åtgärder för att minska sina arbetskraftskostnader. Mm. Den här frågan som jag ställde angående om man inte riktigt uppnådde då 20%, så var det inte fråga om att avbryta, utan 17,5% uppstår på grund av att en fredag ordinarie arbetstid är 7 timmar. Men veckoarbetstiden är 40 timmar, men att de har kortare timmar just på fredagen. Och då vi har hoppat kraftigt har vi använt oss av att räkna fram kort tid på veckobasis tydligen. Mm. Och då kanske man inte gör ett uppehåll just de dagarna i korttidsarbetet i sig, utan det är ju hur arbetstiden är förlagd under veckan. Mm. Riskerar man stödet då om man just i sånt specifikt tillfälle inte uppnår 20%? Alltså jag skulle verkligen rekommendera att se till att man landar på sina 20% om det är det man har avtalat om, och det är det man också söker stöd från oss för. Det är verkligen min rekommendation, att då justera veckan därpå eller så. Det finns ju möjlighet att lägga timmarna olika inom samma avtalsperiod, så att man når upp till de där 20%, så att det blir rätt. För det är klart att om man söker stöd från oss på 20%, så är det också, då får man ju det utbetalt så att säga. Och då om man inte har nått upp till det så kan det vara problematiskt. Så jag skulle rekommendera att man försöker hitta de timmarna under påföljande vecka, eller att man lägger om på något sätt. Mm. Jag tänkte bara koppla till den frågan som en som ställde angående det här med att hur man räknade avdraget om man inte jobbade lördag söndag. Och då hänvisade du till kundtjänst. Mm. Och då säger den här personen att jag har vänt mig till kundtjänst flera gånger, och de hänvisar då till hemsidan, men att det hittas liksom inget svar där. Jag är ledsen då om jag riktar dig fel. Dels så kan jag titta på den här frågan och så kan vi se om vi kan återkomma på något sätt. Det är det första. Det kanske vi kan göra via någon hemsida, att ta med den informationen. Det andra som jag då rekommenderar, det är att man går in på vårt kundforum och ställer frågan där. För då har vi experter som sitter bakom, jurister och så vidare, som kan titta på frågan och ge dig ett svar. Men jag tar med mig den här frågan också, så tar det med Eva sen. Mm. Jättebra. Ja, då har vi en sista fråga här nere. Hur sa ni nu om man temporärt under en månad inte kunde gå ner till den för korttidsstödet avtalade arbetstiden? Enligt kollektivavtalet läggs arbetstiden ut som ett genomsnitt under ett antal månader. Det vill säga det är snittet under den perioden. Jag vet att inom gröna arbetsgivare så har man årsarbetstid på sina håll och kanter, eller man har en avräkningsperiod på 6 månader. Mm. Det är inte så lätt. Det är riktigt med på den frågan faktiskt. Nej, men det blir att arbetstiden kan variera väldigt mycket, både vecka från vecka och månad till månad, eller väldigt mycket. Den kan just variera då, alltså att det är en längre avräkningsperiod än en kalendermånad eller 4 veckors period. Mm. Det är ju rätt vanligt under branscher som är väldigt säsongsberoende. Mm. Arbetar mer under en period av ett år och mindre under en annan del. Va? Ja, nej, men jag förstår. Då förstår jag frågan bättre. Jag kan inte svara på rak arm hur vi hanterar den typen av säsongsvariationer. Men jag tar med mig den frågan också. Ja. Så att jag har inte säger någonting tokigt. Så ni, vi säkerställer att ni får helt rätt information. Och det här handlar ju liksom om hur man beräknar ordinarie arbetstid, skulle jag säga. Precis. Precis. Och det är ju det här som är liksom utmaningen med stödet, som ändå är ganska byggt på att man har en regelbunden arbetstid. Så exakt hur vi skulle svara på den frågan vad gäller säsongsvariationer, det skulle jag vilja gå tillbaka till mina jurister och titta på. Mm. Men kika också på hemsidan, just på information kring ordinarie arbetstid och hur den ska beräknas, för att se om du kan hitta ditt svar där. Nej, men du får väldigt gärna ta med dig den frågan och återkomma, för att jag fick precis en kommentar att man har ställt frågan i kundtjänsten. Mm. Och vet, ja, så att, vi tar med dem två. Ja, jag inser att den är lite småknepig för er. Mm. Mm.
De frågorna som vi har fått in innan det här webbinariet så har vi nästan besvarat, du har nästan besvarat alla dem, men jag tänkte bara på en fråga som har kommit in, det är att om man har fått krav på sig att återbetala stödet för 2020, att det är så här klart av olika skäl, kan man ändå söka stöd för 2021 då? Du kan Eller är söka man diskvalificerad? Du kan söka stödet för 2021. Det är två saker som är viktiga, tänker jag. Dels att liksom säkerställa att man har rätt till stödet i den här nya perioden. Och så kan det ju vara till exempel om man gjorde en värdeöverföring tidigt förra året. Då har man rätt till stöd nu, för det var länge sedan. Men säkerställa att man har rätt till stödet den här gången. Och sen ska man inte ha några skulder som man inte har betalat till oss. För då kan det vara så att vi gör ett direkt avslag. Så inga skulder till oss kring de här återkraven. Bra, nu ska vi se om det var någon fråga som vi inte har pratat om, men jag tror att vi har... Jag tror att de flesta är besvarade så far. Ja, precis. Ja, och inte några mer frågor i chatten så. Och klockan är ju faktiskt nästan 10. Så att tack så jättemycket Laura för att du var med på det här webbinariet och försökt åtminstone kanske rätta till några frågetecken hos alla våra företag, eller så kanske jag rätt till ännu mer frågor och funderingar, jag vet inte, men vi hoppas att det ska gå lättare nu med ansökan som öppnar upp då på måndag helt enkelt för alla som vill gå in med det. Och, tack så mycket för att jag fick komma hit, Eva och Örjan och alla ni där ute, och vi har ju då två frågor om jag har förstått det rätt som vi ska återkomma kring, så att ni får ett bra svar. Precis. Och avslutningsvis då så kan vi säga tacka igen, men säga att under dagen så vet vi vad som kommer att klubbas i riksdagen och att det verkligen blir gjort. Då vet vi klarare efter den här övningen vad som kommer att gälla fram till juni. Och vad som kommer att gälla därefter vet väl varelse Tillväxtverket eller vi just nu. Ja. Men så fort vi vet och det där så kommer vi att datera upp på våra hemsidor om korttidsarbete och allt det här. Så att så fort vi vet så kommer vi att informera. Tack så jättemycket Laura och tack så mycket för alla som deltog på det här webbinariet. Mm.